Hej! Hur mår ni? Hur mår ni bra eller? Idag hade jag då tänkt att visa er lite grejer som jag har köpt. Det här köpte jag typ för 2 veckor sedan, 3 veckor sedan eller någonting. Men jag har inte orkat göra någon video så jag tänkte att jag visar upp det nu. Vi kör igång helt enkelt. Jag kan börja med att jag har köpt nya skor. Såklart så är de leopardmönstrade. Men hallå, jag älskar leopard. Jag har leopard på mig nu, jag har leopard på mina skor, jag har leopard här som hänger. Jag har leopard på mitt täcke, alltså det är leopardmönster överallt. Man kan nog säga att jag älskar leopardmönster. De här köpte jag då på skopunkten för 99 kronor. Jag köpte också ett par svarta med spets på, alltså typ svarta spetsskor, ballerina. Men de var alldeles för små och den storleken efter var alldeles för stora. Så jag var tvungen att lämna tillbaka den. Det var typ de finaste skorna jag någonsin sett. Och jag älskar spets och jag älskar svart. Så jag var tvungen att lämna tillbaka de skorna eftersom de passade inte mig. Sen så var jag inne på H&M också. Det var då en sån här. En träningsjacka helt enkelt. Nice tyg, så lite stretchigt. Så har den en liten reflex här. Den sitter skitbra och den är hur skön som helst. Den kostade 299 kronor. Jag skaffade som sagt ett gymkort på Nordic Wellness för typ 2-3 månader sedan. Kanske mer till och med. Jag har inte varit på gymmet en enda gång. Och det är sjukt. Jag måste se till att ta mig dit någon gång. För det första tycker jag att det är lite läskigt att gymma själv. Liksom jag har gymmat en enda vecka i hela mitt liv. Och då hade jag hjälp av kompisar. För jag var på så här provvecka på ett gym. Men jag tycker det är så läskigt att gymma själv. Och jag är ju inte så här van vid alla maskiner. Och jag kan typ ingenting. Så jag tycker det är lite läskigt att åka dit. Och så har det hindrat mig att det ligger så långt bort. Liksom, jag har inte 10 minuter till mitt gym. Jag har typ så här 30-40 minuter. Den resan känns så himla onödig. Eller det känns så här, liksom, jag har inte tid att sitta den där resan. Jag skulle bara vilja vara på gymmet, köra mitt pass där och sen vara hemma. Liksom. De där 30-40 minuterna, typ, det är onödiga minuter i mitt liv. Nu ska jag visa er världens finaste sak. Alltså, jag är kär. Är ni beredda på att se världens finaste skapelse? Det är en sån här klocka man sätter upp på väggen full med cupcakes. Och det är så här lite typ vintageklocka. Eller vintage, eller vad fan det folk säger. Men lite dammig, för den har legat här i mitt rum. Jag har inte hängt upp den än. Alltså det kan ju inte bli bättre än så här rosa och cupcakes liksom. Den kostade 99 kronor. Den är köpt på Chili. Jag, som sagt, älskar ju inredning. Alltså Lagerhaus har länge varit min så här topp första favorit när det gäller så här inredning och sånt. Under de här senaste typ 2 åren så har nog ändå Chili tagit priset, tror jag. Det är typ den bästa inredningsaffären någonsin. Alltså jag älskar allt som finns där. Jag tycker de har väldigt bra priser också. Det är oftast ganska låga priser. Jag menar, den här fina cupcake-klockan för 99 kronor, det är liksom ingenting. Jag ska då ta och visa lite saker som jag köpt från Chili. Som jag köpte för typ 1 år sedan. De har så jäkla mycket fina och söta saker där. Och som sagt, jag älskar ju cupcakes. Så en liten cupcake-behållare. Hur fin är inte den? Massa stress på. Den här har jag stående på mitt skrivbord som jag har förvarar så här lite mynt i. Man får alltid för mycket mynt när man handlar, så jag får inte plats i plånboken, så det är perfekt att ha den i min lilla cupcake här. Jag vet inte hur mycket den kostar, för jag köpte den som sagt för 1 år sedan. Men den är köpt på Chili. Jag har sett att de har andra så här cupcakes kvar där, men de var inte lika fina. Och ja, ännu mer cupcakes. Den här lilla supersöta lådan. Den är rosa, full med bilder på cupcakes. Och så har den ett supersätt rosett här framme. Och här i förvarar jag bara så här skit som jag typ egentligen inte använder, men jag bara har någonstans att förvara. Den är också köpt på Chili, jag vet inte vad den kostade. Ja, som sagt, alltså, jag älskar affären Chili. Jag har ju en till sak härifrån. Ni har väl sett min så här typ smyckesförvaringslåda. Ni får bild på den här. Här kan ni kolla på den. Den är också från Chili, den fick jag i julklapp. Den finns tyvärr inte kvar, det har jag också kollat. Men det finns andra sådana här spegel, vad ska man kalla det, behållare? Nej, spegelförvaringar typ. Så ja, det var väl det för den här videon. Det var inte så mycket nytt. Skriv en kommentar och berätta vilken av de här produkterna som du tyckte var snyggast eller finast. Sen så ses vi i nästa video. Bye!